tycker du om lagen som bestämmer över ungdomar? Det, till exempel om man är över 18, man, under 18 man får inte köra bil, man får inte dricka alkohol, man får inte råka. Jag tycker den är jättebra. Det är bra. Dock är det ju inte många som följer den. Kanske på att köra bil, i och med att det är så många som vill ha körkort. Mm. Men alltså det är ju... Jag rökte ju och snusa och drack alkohol innan jag var 18. Mm. Det är liksom... Jag vet inte varför... Jag tycker den är bra för det får... Skulle, det är ju många som gör det ändå. Men skulle inte regeln eller lagen finnas så skulle nog fler göra det. Mm. Så jag tycker den är jättebra, tycker jag. Ja, okej. Okay. Vad har ni för lag? Ni får inte dricka alls, va? Nej, vi får inte dricka alkohol. Nej, men råkar är ganska... Det är vanligt. Inte så... Samma som alkohol, men råkar är fri kanske. Men därför där får ni röka från vilken ålder som helst? Ja, eller? Ja. Ja, de kan råka från 12 år. Eller åh, herregud. Ganska. Men det beror på personen och det beror på familjen och på kamraten. Och de, ibland kommer de börja råka från 12 år, ibland kommer de börja råka från 18 år. Okej. Okay. Det är olika sätt. Ja. Hur tänker ni kring framtiden? Vad har ni för planer? Familj, var vill ni bo? Sverige, det första, alltså, vi kommer att, vi får se om vi får stanna i Sverige eller vi får... Det ni vet inte det? Ja, vi vet inte faktiskt. När får ni veta det? Men när det Migrationsverket kommer bestämma över oss. Ah. Men om vi kommer stanna i Sverige, vi kommer försöka... Ta en bra utbildning, då kommer vi jobba hårt, så vi kommer att jobba, hitta en bra jobb och klara med gymnasiet eller kanske gå vidare till universitet. Men det är planerat för oss. Och de som gillar sport, de kommer att fortsätta med sport. Som jag vill boxar eller jag spelar fotboll. De, jag måste fråga, har du någon gång fått en riktigt ful smäll? Ja, jättemycket. Jag förstår inte, boxare, varför vill ni bli slagna? Det kan, får du inte hjärnskakning och sådana saker? Vi har, men jag tror inte det funkar. Vi har hjälm och tandskydd, men det räcker inte. Nej, gud, har du ofta blåtira? Ja, varje torsdag och lördag. Nej! Det är helt sant. Åh, gud. Men hur ofta är du inne och tränar fotboll? Jag har ofta tränat kanske 5 dagar i veckan. Fem dagar då. Men då har ju ni så superbra kondition. Ja.